Ja, grattis till första målet i Gais-tröjan, då får jag börja med att säga. Tack så mycket, tack. Kan du berätta lite om det målet? Jag minns inte, ska jag vara ärlig, så mycket, men jag minns bara att bollen kom in i boxen och att jag bara skulle vara med på andra bollen och visste att din premiär skulle vara där och bomba in den, och det var jag, och det var skönt att få in den. Hur låter din summering av matchen? Jag tycker det var en väldigt böljande match, alltså mycket fram och tillbaka. Jag tycker Helsingborg är väl det laget som kanske har mest boll första halvlek, men vi är där och krigar och jobbar hårt för varandra. Sen andra halvlek tycker jag vi går in och gör det vi är bra på. Vi försöker hålla i bollen och spela oss ur situationerna istället för att slå massa chansbollar. Och det gav resultat, vi kvitterar och tycker vi jobbar hårt. En eloge till alla grabbar som spelade idag. Vi gör det väldigt bra och jobbar hårt för varandra. Och det är viktigt inför framtiden. Kryss då, en poäng. Hur känner du med just det resultatet? Jag tycker det är okej. Alltså. Vi behöver alla poäng vi kan få. Och det har varit en säsong nu för Gais där man inte får någonting gratis. Så det gäller för oss att acceptera det och bara gå ut och jobba hårt. Och två poäng nu på två matcher, det är bra. Vi behöver alla poäng vi kan få. Tar vi tre nästa? Det gör vi, absolut.